Om du vill köpa billiga och snabba och bra FIFA coins, checka gärna in kaptenguld.se och säg att om ni ska köpa, så säg att det kommer från mig, för ja, om ni vill. Ha det så jättebra. Nu startar videon. För att börja tänkte jag bara berätta att Road to Dream Team har blivit en pack opening serie där jag försöker få The Dream Team istället för Road to Glory. Nu börjar videon. Datorn. Jag har typ 13 000 coins, så tänkte jag öppna några pack, för jag tänkte nu är den här lite av den här bronsspelare ute i town season. Så jag kanske öppnar, eller jag tänkte öppna lite så här sån här pack och testa om jag kunde få någon särskild. Och jag kör med facecam idag och ja. Oj. Fick vi? Nej, vi fick ingen bra. Eller? Nej. Frick. Älvsborgare. I alla fall, de här kan vi ha i våran... vi fick nog ingen bra som vi kan ha i våran bok då, så... vi kan inte ha någon... vi har några bronsspelare i våran bok, men... det är ingen av de här, så att... nej. Jag kan nog quicksell allting, förutom att... Storm My Club. Quicksell. Så. Nu ska vi öppna nästa pack. Yeah! Good store. SF500. Kom igen, få något bra här nu. Kom igen. Jag ska göra det här på alla slags kort. Vad håller jag på med? Och vi fick en norrman. It's a Norge man! Yeah! Han ser faktiskt rätt bra ut. Jag listade han för 150. Han har 90 pace! Jag måste se vilken jag går för sen. Jag kommer inte ihåg vad han hette. Så! Nu ska vi öppna the next pack! Jag borde... alltså, jag tänker inte göra highlights på den här. Eftersom... jag har inget att göra highlights på eftersom... jag får ändå bara dåliga spelare. Hon är själv. Men... Vem fick vi? Continue... varför finns den i början där? Jag orkar inte. That pace alltså. Det där var en av de sämsta spelarna jag någonsin sett. Quick säljer fort. Så. Han här verkar... nej. Han här då. Han kan vi lista för han är belg. Han vill alla ha. Jag lovar. Annars kan vi lägga quicksälja allting. Tänk, ge oss inte mot season. Kom igen. No, take this pack on English. EA, if you give me a team of season, I'll suck your dick. Om jag får en... nej. Tänk om jag skulle fått den där. Fett sjukt. Alltså, jag fick ett hyfsat bra pack. De tycker om det här. Mutningen. Jag är helt säker på att jag fick en svensk. Men det fick jag tydligen inte. Ja, jag tycker att jag ställer de här. Även om jag är rätt så säker på att jag inte kommer få tillbaka dem. Det här, han har 69 pace. Mm. Det håller inte De Bruyne. De Bruyne. Squad training. Det är så här om de har... ja, men den där är nice. Quick sell. Everything. Bang. Fast det är två sidor. Den gången fick jag en team of season dublett. Eller jag har ingen team of season dublett. Efter det packet ska jag kolla hur mycket de går för. Okej, kom igen. Ge mig en tysk person. Skip. Oj, säkert bra pack. Ja, vi listar alla. Let's lista alla. Men en team of season med brons kan inte gå för 6000. Det beror på vilken sämsta bronsspelare det är. Men här är bara kroater och det vill vi inte ha. En irländare som går i Birmingham. Han ser hyfsad ut. 73 pace, 60 dribblingar. Men nu så säljer vi det här paket. Yeah! Varför säljer vi ens bronsspelarna? Jag fattar inte. Go to transfer... list, nej, transfer market. Och så
på den här datorn. Jäklar. Inte Premier League. Inte Premier League. Championship. Search. Okej, kom igen. Någon mittback som är typ of season kan kosta så här lite så här bara 6k. Kostar 6k kommer jag köpa den. Okej. Okay. Det finns ju ingen. Kom igen. King. 23k. 23. Okej. Där är inte vad jag ska. Vi köper den. What? 8k, kom igen. Jag tänkte köpa den. Oh my god. Kom igen. Jag hade då med honom. Jag hade 8k innan. Kom igen. Hunden skäller. The dog is skälling. Alltså vissa kan vara bra. Oh, där. 8000. Varför köpte jag inte packs för 8000? Jag är inte så färdig än. 17. Där. 19. Jag kommer titta av 6k. Jag vill veta hur mycket man får om man snabbser igen. Skriv gärna det in i comments below. Kom igen. Ja, jag tar ett försök till. Ett försök och se om jag... Den sista är Timotisen. Ska vi se, Anna. Kom igen. Timotisen. Fem. Nej. Jag tänker om man bläddrar lite så här. Att Joa avsliter. Han bara, Timotisen. Nej. Okej, 37 sidor. Nej, 38. Nu 39. Står. Okej, nu köper vi. Okej, kom igen. Är ni redo? Håll tummarna, håll tummarna. Timotisen, kom igen. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen, kom igen, kom igen. What? En svensk öster. Österala. Öster. Quicksilver. Han har faktiskt 79 pace. Och sen är också ytterback och går i skitliga. Jag vill lista alla de här och se hur mycket det är. Jag tänker om han går för typ 10 000. Då är det liksom... Royce! Okej, vänta. Vi gör lite så här, något slags pack här nu. Go back to store. Okej, vänta. Okej, vänta. Nose pack. Då tar vi upp musen här. Nosebag, kom igen. Skippa med näsan, nej. Kom igen. Nej. Jag vill ha en bra, kom igen. Okej, vem fick vi då? Jag vill ha en sån. 91 i pace, oh my god. Lyssna market. Jag vill ha en sån här, kolla, checka priset så, men. Oh my god, this pace is... Jag får bara bra med bra pace. Bra med bra pace, oh my god. Så han ser hyfsad ut. Hans shooting är bäst i spelet. Okej, vad ska vi göra för pack nu? Okej, vi gör ett upp och ner pack. Okej, är ni beredda? Då kör vi. Vi kör. Oj. Okej, är ni redo? Fotpack. Så. Fotpacket kanske hjälper. Okej, vem fick vi? Där. Nej, ingenting mot season. Kom igen. Jag vill ha en team of season. Det blir ingen team of the season. 32. Shootingen. That shooting. Nej, quick sell. Nej. Det är svårt. Nej. Ett gratis. Plain free pack. Vi kan ta det sista alla. Nu går vi back till store här. Vad gör det? Lepsylpack här då. Är du beredda? Hoppas inte det här gradspacket var så här 400 coins pack.
Så jäkla dåligt. Ja. Det var tisen. Kom igen. Jag såg inte hur det var. Nej, ingen särskilt. Jag har tilpack i sämst. Åh, vad gör den här? Jag gillar pack openings. Men jag får aldrig någon bra. Åh, bil! 54 rated bil. Quick sale. Okej, vi har råd med ett pack till. Nej, det har vi inte. Men back to store. One free pack. Det är så här. 12 000. Nej, det är ju. Ja. Ett rare. Nej, ingen bra. That stats. En 60 av de statsen. Mm, visst. Det här målvaktsen var 58. Oh my god, jag vill ha den statsen. Oh my god, oh my god. Kolla, jag fattar inte. Kolla, jag fick ingen. Va? Unsigned. Vad jävla... Ja, vi fick ingen i detta episodes lista så här. Vi fick en speciell som vi kunde ha med i våra lag så här. Men... Ja. Road to the Dream Team. Hej då.